Varmt välkomna till EFN Råvaror och till ett förbandat specialinslag som vi publicerar den 6 april. Idag tänkte jag vi ska prata lite matpriser. Vi ska höra ett par röster om olika former av beroende. Det gäller såväl råvaror som av energi. Det senare har förstås uppmärksammats extra av krisen i Iran, men beroendefrågan har funnits länge. Vi säger så här att Tyskland har i alla fall inte varit självförsörjande, utan de har varit grovt beroende av import av energi, främst gas från Ryssland. Och de har ju gladeligen byggt upp liksom importkapaciteten. Vi har gasledningar och vi har det ena och det andra. Och de har inte, jag kan inte säga om den tyska strategin att varför de i sista slutligen gav sig in så helhjärtat på rysk gasmarknad, men de har ju lidit grovt av det här. Så sa Staffan Söderholm, energiexpert på United Bankers. Vi ska höra mer från honom senare. Men som jag nämnde, det här är ett förbandat program. Vi kan inte gå in på den senaste oljeprisutvecklingen, även om vi förstås vet att den råvaran har kränkt mycket. Den utvecklingen är också central för en rad andra råvaror. Jag vill nämna matpriser särskilt, som vi diskuterat här i programmet apropå konstgödsel och Hormuzsundet. Höga matpriser har länge varit ett politiskt problem i USA, och på den här bilden ser vi att priset på köttfärs fortsätter att stiga. Vi ser också terminsmarknaden för nötkött. De brukar gå hand i hand. Köttfärs är nu en dyrare matråvara i USA än kyckling och riskerar att bli en politisk huvudvärk i mellanårsvalet. Däremot är nästa bild som visar äggpriserna en bättre politisk förutsättning för Donald Trump. De nådde ett rekordpris på $8,5 per dussin i februari förra året. Bland annat berodde det på sjukdomar inom fågel i Nordamerika, men priserna kom att backa till 67 cent som lägst. Sen dess har vi visserligen sett en dubblering, men $1,51 får ändå framställs som relativt billigt i sammanhanget. Med den påskrelaterade matkopplingen så byter vi ämne och går vidare till gruvsektorn. Johannes Grunselius på SB1 var nämligen i studion häromdagen, och då fick han frågan om det var rimligt med de nedvärderingar som vi sett i branschen på senare tid. Jo, men det tycker jag att det är. För att om vi backar då säg lite mer än ett år, så ser vi att sektorn, alltså gruvbolagen, är upp kanske minst 100% på global basis. Kanske till och med 120-140%. Sen krigsutbrottet då, i början på mars, så är väl den här sektorn ner kanske 20-30%, så det är väl högst rimligt. Och en sak som jag satt och funderade lite grann på, det är ju vinstrevideringar och momentum och sådär. Och det har varit en fantastisk momentum Q3, Q4 förra året som har gynnat då Boliden-aktien, Lundin Mining-aktien. Fantastiska vinstrevideringar, men de tycks ju liksom komma till sitt slut nu, givet det metallpriserna är. Så att den här liksom, medvinden från vinstrevideringarna har ju avstannat nu. Får vi se liksom om det blir motvind eller om det blir mer sidledes, eller om vi ska tillbaka med medvind då. Mm. Men vad är det som gör att du tycker att Lundin Mining är intressant i det läget? Ja, men aktien har kommit ner väldigt mycket från toppnivåer. Det är väldigt mycket som har liksom spelat ut rätt för det här bolaget. Det är liksom en serie med olika saker. Vi har fått en serie med, liksom, kallar det för kvitton eller referenser på hela Lundin Mining, och bolaget är väldigt rent, det är ett kopparspel. Och sen har man ju då 3 producerande gruvor, och sen har man ett stort projekt som heter Vicuña som man äger tillsammans med BHP Billiton. Ett genuint JV-bolag där man äger 50% var. Det är väldigt mycket som har spelat ut rätt både på producerande gruvor och på det här Vicuña-projektet. Allting tyder på kopparbrist i världen framöver, vilket förstås gör det här Lundinbolaget intressant. Men observanta EFN Råvaror tittare minns kanske att vi berörde koppar också häromdagen då Lorenzo Portelli på Amundi gästade studion. Han snackade då om det traditionella sambandet mellan ekonomisk tillväxt i världen och kopparpriset. De går hand i hand, men det kan nu vara brutet eftersom efterfrågan drivs av andra faktorer. This time, there are other structural reasons that could help copper doing better than the past, meaning green transition, electrification of the world, AI infrastructure, so meaning efficiency in grids. All those trends that are basically in place, even with a temporary shock in energy, are in favor of
an increasing demand, a different demand source for base metals. And this is one of the reasons, in my humble opinion, of this different behavior of copper. So a balanced portfolio on commodities can hold better than the past. Hela det klippet finns förstås på efn.se, men AI datacenter efterfrågan som Lorenzo Portelli pratar om driver förstås inte bara efterfrågan på koppar utan också på energi och el. Staffan Söderholm, som vi såg allra först i programmet, jobbar just med utbyggnad av vindkraft i Finland. Han och många bedömare som den finska energimyndigheten Fingrid visar här tror på ökad efterfrågan av energi. Här ser vi 2 framtidsscenarier för 2030 och 2035 som tyder på just ökad aptit. Staffan Söderholm ser vindkraft som vinnaren här, och så här lyder hans resonemang. Vattenkraften är nog så utbyggd i Finland som kan byggas. Och solkraft kommer vi att bygga en hel del till, men det är ju också det att för tillfället har vi ju knappast någonting. Så allt som byggs till så ses den procentuella tillväxten kommer att vara otroligt hög, men at the end of the day så blir det liksom ändå relativt små totala produktionskvantiteter. Det är vindkraft som gäller i Finland. Och hemskt mycket av den kommer att vara onshore wind, att det är inte ännu liksom offshore wind kommer sen senare. Det finns en känsla sedan Donald Trump tillträdde i USA som president att förnybar energi är inte lika inne eller inte lika populärt. Nu riktar ju han sin kritik särskilt just mot offshore som du inte specialiserar dig på, men kan ändå resonera lite kring vindarna, de globala vindarna när det gäller den här kraftförsörjningen. Om vi tar USA som ett exempel nu klart, så USA har ju varit fossilt drivna länge, och en av deras starkaste argument, helt strategiska mål, är ju att vinna AI-racet gentemot Kina. Problemet som de har är ju det att om de baserar sin nya liksom tilläggsproduktion på fossila bränslen främst, så är kostnaden för varje ny kilowattimme som de producerar bra mycket högre än vad Kina gör när de bygger ut förnybar energi. Förnybar energi är liksom hands down det billigaste sättet att producera el. Jag frågade förstås honom om inte atomkraften var ett viktigt alternativ här. Atomkraft är inte förnybart, men däremot en utsläppsfri energiform. Och egentligen det enda som kan tillfredsställa en sån här tillväxt är ju förnybar energi. Att atomkraftverk som nog har en roll framöver också. Så dens utvecklingstid är ändå så pass lång att den hinner inte med på den här 10-årsperioden. Men om vi tittar sen 10-15-20 år framåt så tror jag att vi kommer att se ganska mycket mer också atomkraftverk i mixen. Men vi snackar inte bara mix, atomkraft och vindkraft utan också lagring, alltså batterier i olika former som han ser som en potentiell investeringsform och en viktig komponent i energiutbyggnaden. Lagringskapacitet går hand i hand när du har väderleksberoende produktion. Du måste kunna balansera ut det, för att vi har liksom på dagsnivå så finns det ganska stora variationer därav. Och lagring som hittills har skötts delvis av vad vi har på vattenkraftverkssidan eller på vattenkraftssidan. Så den kapaciteten är nog ganska utanvänd. För att i Finland så producerar vi förra året, eller var det rent 2024, så producerar vi första gången mera elektricitet med vind än vad vi gjorde med vatten. Så eftersom du bygger mera väderleksberoende produktionskapacitet så måste du balansera det med energilagringslösningar. Därav är ju batteriparker kanske det främsta att gå till. Sen finns det längre liksom mera säsongartade liksom lagringsteknologier som pump stored hydro, var du pumpar upp igen till bassängerna, som också är en fungerande teknik. Men energilagringens roll växer efter som produktionen ökar. Och vi ser energilagring som mycket intressant. Och vi gör det. Och alla produktionsanläggningar som vi har och som vi utvecklar och bygger kommer alltid att ha en komponent av energilagring liksom fast i den. Så det kommer att vara hybrida projekt. Vi ser inte mera en möjlighet för helt standalone energiproduktion.
Säger alltså Staffan Söderholm på United Bankers som bygger och investerar i byggnation av vindkraftanläggningar i Finland. Vi ska gå vidare och runda av den här sändningen med sällsynta jordartsmetaller, något som förstås aktualiserats, en fråga som aktualiserats av Donald Trumps intresse för Grönland. Tony Sage, som är vd för det australiska gruvbolaget Critical Metals, hoppas kunna utvinna jordartsmetaller just på Grönland. Han välkomnar också att den här typen av mineraler numera får så mycket uppmärksamhet. Oh, it's a very good thing. I mean, if the general public realizes what rare earths actually are, it's not just for your telephones, for your flat screen TVs, for computer, for AI. It's also, funnily enough, and a lot of it's being used now for guided missiles, for drones, for nuclear-powered aircraft carriers, for nuclear-powered stations themselves. The world can't go without hafnium. That's one of the rare earths, heavy rare earths, that's really, really in abundance on our deposit. So across the range, rare earths, everybody in the society now touches something that's made of or has components of rare earths in it, which they don't know about, because it's always been really components that are stuck behind the front end of my phone right now, of your screen. So people don't realize that, but Trump has really brought attention to Greenland and obviously rare earths over the last 2 years. So is Greenland a place to look for, or where can we find it apart from in China and Greenland? Where is it geographically? Oh, look, rare earths in themselves are abundant. They're everywhere, but in a quantity in one location that's mineable is very, very rare to find. That's why they call it rare earth. So, but there's different types of rare earths. In America at the moment, they produce a light rare earth, but where the need is at the moment for national security, defense, etc., is the heavy rare earths. For example, Musk wouldn't be able to send a rocket into space, nor will NASA, nor will Blue Origin. So they really need these heavy rare earths. And at the moment, China's got the world by the tail with controlling 97% of the world's supply. Terbium, hafnium, niobium, gallium, those sorts of minerals, which the general public don't really realize what they are. Det var allt för oss på EFN Råvaror. Vi hoppas att ni får ett trevligt påsklov. Vi ses igen i nästa vecka. Tack så mycket. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.